Ska vi titta på 11.06? Så 11.06. Ska vi se en annan penna om det går. Så har vi A. Vad skulle vi göra? Beräkna utan räknare igen. Så har vi 4 multiplicerat med 8. Då har vi 4 såväl, eller 8 såväl, så 16 plus 16, därmed 16, har vi 32. Så kom ihåg det, ni måste kunna gångertabell, åtminstone till 10. B, har vi 400, multiplicerar med 8, så kan jag göra så här, jag har 100, multiplicerar med 4, multiplicerar med 8. Ser ni att jag har gjort att det blir exakt samma som i A. Så har jag 32. Och multiplicerar jag med 100 så har jag 3200. Eller 3200. C. 400 multiplicerar med 80. Så kan jag göra att jag har 100 multiplicerar med 4 multiplicerar med 10 multiplicerar med 8. Så kan du se att jag har 4 multiplicerat med 8. Det är också 32. Men jag har 1000 därför att 100 multiplicerat med 10 är 1000. Så jag har 32 000. D. Här är 2 multiplicerat med 4 multiplicerat med 8. Så vi vet att 4 multiplicerat med 8 är 32. Sen multiplicerar vi med 2. Så får vi 64.